projektet med ekologisk kompensation påbörjades ungefär 2013 efter att vi behövde ta mark i anspråk för att utvidga vår verksamhet. I samband med att Boliden sökte ett nytt tillstånd för Aitik så börjades även arbetet för att kompensera för skog med höga och mycket höga naturvärden. Nordlandskonsult, de har varit med nästan ända från början i det här projektet. Dels ville vi ju att vi skulle ha bra naturvårdsexperter på det. Och det saknade vi just då i vårt bolag. Och vi ville även ta in dem eftersom de är ett par lokala konsulter från Jokkmokk. Jag skulle nog beskriva Sarkaninen som en relativt olikåldrig blandskog. Med stort lövinslag och i kuperad terräng. Och det som karaktäriserar det är väl bristen på död ved. Därför passade det ganska bra att tillföra en ganska stor mängd död ved som vi gjort i den här kompensationen. Men sen är även läget viktigt för Sarkaninen, för konnektiviteten. Att den ligger i närheten mot en stor ekopark, ekopark Leipipir. Och i andra änden ett naturreservat. Så att den har som bra spridningsmöjligheter. Arterna har stora naturområden att kunna sprida sig till. I somras så flyttade vi olika växtarter. Bland annat olika orkidéer, men även olika arter av låsbräken. Och för att hitta så bra och likvärdiga miljöer som möjligt för de här växterna så har vi gjort olika mätningar. Vi har bland annat mätt temperatur och luftfuktighet och kollat pH i marken. Så växterna ska kunna fortleva och trivas. Och i Sarkaninen så driver ju SLU ett forskningsprojekt. Och där har man bland annat satt insektsfällor runt några av de här stockarna för att se vilka insektsarter som lever i veden och kunna då se vilka insekter har vi liksom kunnat flytta hit till det nya området. Så där har vi kunnat se kläckhål från veden att insekter har flygit ut ur veden. Så då är ju förhoppningen att de ska kunna sprida sig i den nya miljön. Boliden ser det som naturligt att jobba med kompensationsprojekt. Det är ett sätt för oss att försöka minimera den negativa påverkan som vi kan ha på vår närmiljö. Förutom att vi har åtgärder som syftar till att öka den biologiska mångfalden så har vi även iordningställt grillplatser och vandringsleder i våra områden för att vi vill att det ska komma allmänheten till nytta. Jag tycker att det är viktigt att ekologisk kompensation används på rätt sätt. Om man har provat alla alternativ, det finns ingen annan mark att exploatera och verksamheten är nödvändig. Alternativet att inte göra någonting om man exploaterar skyddsvärd mark, det är ju betydligt sämre. Så att jag tycker det är ett väldigt bra initiativ. Det känns ju värdefullt att kunna göra skillnad. Nu har det varit en injektion av naturvärden i och med att man flyttat in så mycket högkvalitativ död ved. Och de här naturvärdena kommer ju bara öka med tiden.